Eriksson har med sig Engvall. Det blir till Alessami istället. Tog det på handen, det är straff! Det är straff! Straff för Göteborg! Boviklander hävdar att den tar i bröstet. Men Hamlin har blåst för straffspark. Ett jättesnabbt domslut som han tar, Hamlin. Så han verkar ju tvärsäker på det hela. Svårt att se här uppifrån i varje fall. Om man inte kan spela väggspel med sina egna så kan man göra med domaren i varje fall. Det var ju det som Sebastian Eriksson gjorde. Visst, det tar i magen på Boviklander och sen styr upp på hans egen arm. Ja, ja. Den tar på armen, ja. Ja, det gör den definitivt. Mm. Och, ja, men det kan nog mycket väl finnas en straff där. Och tillbaka vid straffpunkten, Jakob Ankersen som var Göteborgs första val när säsongen inleddes som straffskytt, men som var skadad när den första straffen skulle slås. Och därför fick Sebastian Eriksson kliva fram som straffskytt, men nu är Ankersen tillbaka. Och får försöka slå den här straffen på David Mitov Nilsson som bara räddat en av sju straffar som han fått emot sig i den allsvenska karriären. För en befäst serieledning. Ankersen mot Mitov Nilsson. Han räddar den! Mitov Nilsson klarar!